to care for one another in their home, to receive the gift of children and bring them up, and to stand faithfully at one another's side. Will you take Madeleine, Therese, Amelie, Josephine to be your wife, to love her in times of need and plenty? I will. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar dig Madeleine, Therese, Amelie, Josephine, vill du ta Christopher, Paul och Neil till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. I, Christopher, Paul, O'Neill. Take you, Madeleine, Therese, Amelie, Josephine. Take Madeleine, Amelie, Therese, Josephine. To be my wife. To be my wife. Ja, Madeleine, Therese, Amelie, Josephine. Ta dig, Christopher, Paul, O'Neill. Ta dig, Christopher, Paul, O'Neill. Nu till min man. Nu till min man. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. I ömsesidig trohet, gemenskap och aktning för dig.